Jag heter Johan Granqvist, är fartygschef på HMS Vinga. Vi nu genomför övningen Svenex 19, så är vi inne på vårt sjunde dygn. Vingas uppgifter under Svenex har innehållit flera olika moment, men mestadels har vi ägnat åt vår huvuduppgift som är minröjning. På så sätt skapa rörlighet för egna utstridsfartyg och ubåtar. Idag har vi genomfört en förtroendesprängning, vilket innebär att vi lägger ut en undervattensladdning själva på botten, som vi sedan använder våra vapensystem i form av roven, där vi går ner och placerar en minförstöringsladdning vid objektet som vi sedan spränger. An underwater detonation will be carried out in 5 minutes. En skarp sprängning är viktig ur två perspektiv. Dels att vi ska kunna utbilda nya sjömän och officerare i skarp hantering av våra vapensystem, samt att skapa just förtroende och tillit till de systemen vi använder. När vi genomför undervattensprängningar så tar vi hänsyn till miljön genom att genomföra dokumentering av botten både före och efter sprängningen. Inför sprängningen för vi även ut oväsen i vattnet i syfte att skrämma bort djurlivet i området. Sänt var det. Jag är nöjd med dagen. Den har gått precis som planerat. Besättningen har följt de rutiner som vi ska göra och systemen har fungerat. Så en lyckad sprängning och hela vår kedja fungerar.